Kretslopp. Den här filmen kommer handla om fyra olika kretslopp. Vattnets kretslopp, kolets kretslopp, kvävets kretslopp och fosforns kretslopp. Och den vänder sig till årskurs 7, grundskolan. Och i bakgrunden ser ni då vad ett kretslopp är. Det är någonting som går runt. Och det som går runt är materia i olika former. Och då tänkte jag att vi ska titta på det här med materia innan vi går in på själva kretsloppet. För materian är oförstörbar. Det betyder att den inte försvinner och det kommer inte till någon materia. Ett exempel på det är trä som brinner. Trä är uppbyggt av till exempel cellulosa. Och cellulosa består i sin tur av kolatomer, syratomer och väteatomer. Den brinner med hjälp av syrgas som finns i luften. Och då de här atomerna, de skiljs åt och det bildas sen nya kemiska föreningar. Så även om det ser ut som om träbiten försvinner och det blir bara lite kol kvar, så är det inget som försvinner, utan istället bildas det mycket gaser i det här fallet, som koldioxid. Så där hamnar de flesta kol- och syratomerna. Och det bildas även vattenånga vid förbränning. Så ingenting försvinner om vi eldar upp det. Istället så blir det någonting annat, i det här fallet gas. Och det betyder alltså att materien är oförstörbar. Och de atomerna som vi har på jorden, de finns här och de går runt i olika kretslopp. Ibland blir det nya kemiska föreningar. Ibland ändrar molekylerna bara tillstånd, alltså fas. De kan gå från fast till flytande, till gas och så vidare. Och det är vad som händer i nästa kretslopp. Det som kanske är enklast att förstå som vi ska titta på här. Och det är vattnets kretslopp. Vattnets kretslopp drivs av solenergi. Så solen skiner inte bara på haven, den skiner på allt vatten. Och då avdunstar vattnet. Det betyder att molekylerna kommer längre ifrån varandra, de rör sig mer och de stiger uppåt som gas. Högre upp i atmosfären är det kallare och då rör sig molekylerna mindre, de drar sig ihop sig och det man säger att de kondenserar. Då blir det återigen flytande vatten. Och är det riktigt kallt så kan det till och med bli is där uppe i månen. Ja, vattendropparna och isbitarna är uppe så länge det blåser bra, men till sist blir det för tungt för molnen och då ramlar det ner som nederbörd. Nederbörd kan alltså vara vanligt regnvatten, flytande form, eller snö som iskristaller. Det här vattnet som ramlar ner då, det har inget salt kvar. Saltet lämnades kvar i havet. Så det är avsaltat och då kommer då regnvattnet ner. Hamnar på marken och som ytvatten och flyter mot havet igen. Och på sin väg där så löser den upp olika ämnen i marken. För vatten är en väldigt bra lösningsmedel. Framförallt löser det upp joner, jonföreningar som salter. Så vattnet tar med sig saltjoner till havet och där avdunstar vattnet igen och saltet blir kvar. Därför har vi saltvatten i havet. De första haven på jorden var inte salta, utan det är någonting som har byggts upp under miljontals år. Och idag har haven ungefär 3% salthalt. En del av vattnet från nederbörden fortsätter ner i marken och bildar där grundvatten. Det mesta av sötvattnet idag är is och näst mest är grundvatten som vi pumpar upp. Oftast är det ganska rent det här vattnet i brunnar och sådär, och då kan man dricka det direkt. Det är bakterier i marken som rengör vattnet. Så grundvatten är otroligt viktigt. Vi får mycket av vårt vatten från grundvatten. Ja, det var vattnets kretslopp och vatten då som sagt är livsnödvändigt i allt levande för att vatten löser upp och transporterar. Vårt blod består till största del av vatten som transporterar runt olika ämnen, även gaser som syrgas till våra celler och näringsämnen.
Vattnets kretslopp avsaltar havsvattnet. Det är väldigt bra att känna till, för vi har inte så stor glädje av saltvatten. Men vattenångan då är osalt eller sötvatten, och sen när det regnar ner så har vi sötvatten som samlas i sjöar och floder. Och med sötvatten kan vi göra mycket. Vi kan då bevattna växter och vi kan dricka och vi kan använda det i matlagning och så vidare. Under hela kretsloppet så är vattenmolekylen fortfarande vattenmolekyl. Det blir ingen ny kemisk förening, utan det som händer är att vattnet ändrar fas mellan de olika faserna. Och här nere visar jag en bild då hur det ser ut när vattenmolekylerna sitter som i fast form, säger man här. Det är is, det bildas iskristaller. Och vattenmolekylerna kommer som tätast i flytande form. Vatten har sin högsta densitet när det är plus 4 grader Celsius, och då kommer de som tätast. Och om vi värmer vidare på vattnet så blir det ånga som har låg densitet och kan stiga uppåt då i atmosfären. Nästa kretslopp är kolets kretslopp. Vi börjar också där i atmosfären, och nu har vi inte ett... Ja, vi har en kemisk förening av kol och syre, koldioxid. Förekommer också kolmonoxid när det är för lite syre, och den är ganska farlig, den gasen. Men koldioxid, den luktar inget, det är en ganska tung gas. Den släcker eld. Man blir trött om man andas in för mycket koldioxid. Den finns i atmosfären, inte så mycket av den, men den påverkar klimatet väldigt mycket, som vi ska titta på strax. Och där uppe gör den ingen nytta för oss, och vi måste få ner den. Och det är växterna som hjälper oss med det i en process som heter fotosyntes. Och det sker inte bara på land, utan mycket av fotosyntesen sker i haven. Och då är det framförallt alger och plankton som fångar upp koldioxiden. Och med hjälp av solens energi bygger de energirika kolföreningar som glukos, kolhydrater av olika slag, eller cellulosa som ni ser där i bilden. De här energirika föreningarna äts upp av djur som då andas ut koldioxid. Växterna ger faktiskt också ifrån sig koldioxid på natten när inte fotosyntes, när de inte får energi från solen. Då använder de lite av de energirika molekylerna som de har byggt upp under dagen. Cellandning är helt naturlig. Det sker också, ni ser, det ligger någon död fisk där nere. Det sker ju när nedbrytarna bryter ner dött organiskt material också. Svampar och sånt där, de cellandas. Då får de energi och ut kommer energifattig koldioxid som stiger till atmosfären. En helt naturlig process som har pågått så länge det har funnits liv på jorden. Alla växter och döda djur äts ju inte upp, utan en hel del hamnar under marken, och under vissa omständigheter, under högt tryck där det inte finns syrgas, så bildas det fossila bränslen. Och med fossila bränslen menar vi naturgas, kol och olja. De heter fossila inte för att det är några dinosaurier de är gjorda av, utan kommer från latinets fossum som betyder uppgrävd. Vi har alltså grävt upp de här. Och det var inte så länge sedan vi började med det. Och det är ganska onaturligt att gräva upp de här energirika föreningarna. Det är vi människor som håller på med sånt. Och då använder vi dem såklart till förbränning. Vi kör våra fordon med dem. Alla transporter, förbränningsmotorer. Vi värmer upp bostäder. Olja, kol och gas är faktiskt det som flest människor på jorden idag får sin energi ifrån. Tyvärr kanske, för att då bildas det mer och mer koldioxid som då hamnar i atmosfären. Och koldioxid är en växthusgas. Jag ska titta på vad det betyder. Jag har inte tagit med att det bildas även karbonater här, kalcium och sånt av koldioxid. Men vi hoppar det, för den finns inte på bilden. Utan pratar istället om varför kolet är viktigt då. Och allt levande innehåller kol. Utan kol inget liv. Precis som med vattnet. Och det kan vara bra att känna till att kol bildar då olika kemiska föreningar. Så den förenar sig som kolhydrater, kolväten, koldioxid under kretsloppet. Många av de här är energirika.
Och då tänker jag på kolhydrater och kolväten. Andra är energifattiga som koldioxid. Men vi använder de energirika föreningarna, kolhydrater i mat och kolväten som bränsle. Och när den här förbränns då kolet, de här kolföreningarna, så bildas det koldioxid. Kolet förenas med syre. Och för mycket koldioxid i atmosfären är ett problem då, för att koldioxid är en växthusgas. Och det visar den kanske något överdrivna bilden här nedan. Det är jorden och en väldigt för mycket tjock atmosfär. Men i den atmosfären så finns det ungefär 1%, eller mindre faktiskt än 1% koldioxid. Det är väldigt lite av den här gasen. Ändå har den en väldigt stor påverkan på jordens klimat. För solljuset kommer igenom. För solljus har kort våglängd. Den kommer igenom, träffar marken och havet som värms upp. Och då blir våglängden, ljusets våglängd, värmestrålning som har längre våglängd. Och den har svårare att komma förbi koldioxiden. Så den studsar liksom runt i atmosfären och värmer då upp. Därför kallar man det för växthuseffekt ibland. Det har samma, koldioxiden fungerar då som glaset i ett växthus. Eller global uppvärmning som man säger också. Och det betyder att överlag blir medeltemperaturen högre på jorden. Det kan bli kallare på vissa ställen och mycket varmare på andra ställen. Nästa kretslopp är också börjar i atmosfären. Och det är en gas som det finns betydligt mer av på jorden. 78% är kvävgas, den vanligaste gasen i vår atmosfär. I det här kretsloppet så blir det väldigt många olika kemiska föreningar, så ni ser dem där på sidan. Jag har skrivit upp de viktigaste. Och det är en hel del bakterier som är inblandade i det här kretsloppet. Det är också väldigt bra att känna till. Den här gasen, kvävgas, är inert. Det betyder att den reagerar inte med annat. Den är trög, den vill inte reagera med annat. Och växter och vi, allt liv, behöver kväve också. Men vi kan inte få i oss kväve genom att andas in kvävgas. Istället så använder vi oss av konstgödsel. Det är då ammoniak som sen så småningom blir ammonium som sprids på åkrarna. Ammoniak är faktiskt den industrikemikalie som framställs mest av på jorden. Förutom konstgödsel så används den till exempel till sprängämnen och annat. Det är en väldigt användbar kemikalie. Konstgödseln stannar ju tyvärr dessvärre inte på åkrarna, utan den kan lösa sig. Ammoniak är lösligt i vatten och det kan lösa sig i vatten och rinna ut i vattendrag. Och då växer det bra också där och det leder till övergödning. Nedbrytare, i huvudsak bakterier då, kan också ta hand om ammonium. Och de gör sen om det till nitrater i något som heter nitrifikation. Och det är väldigt viktigt att känna till. Eftersom växter inte kan ta upp kvävgas, så med hjälp av de här bakterierna så ombildas kvävet till nitrat först och sen till nitrit. Man kan säga att det är en typ av salt. Men ni ser att det är en förening med syre i. Och de här kvävefixerande bakterierna, de finns i, särskilt hos vissa växter som baljväxter, ärtor och sånt. De sitter som små knölar vid rötterna. Och de lever i symbios med växten. Så de fångar in luftens kväve och gör marken kväverik. Och det gör att växten får kväve. Så bönder brukar ibland odla ärtor och baljväxter med jämna mellanrum för att öka mängden kväve på åkrarna. Och den här processen då sker, heter nitrifikation. Men det finns också det omvända, att bakterierna gör så att kvävgas frigörs från marken. När det inte finns tillräckligt mycket med syre. Det sker till exempel i våtmarker. Ibland vill vi det, vi anlägger våtmarker för vi vill inte ha så mycket kväve i marken för att det inte ska växa och bli övergött och växa igen. Bönderna dock, de vill ha kväve i marken, så de dikar ut sin mark. De gräver diken så att vattnet rinner bort och då fungerar nitrifikationen bättre. Denitrifikationen är alltså motsatsen och då frigörs kvävet ut i atmosfären. Det kan också bli andra kväve
föreningar med syre. Och det sker oftast under hög temperatur, till exempel i trafiken om man har en dieselmotor som blir väldigt varm. Då kan kvävet i luften förenas med syret och vi får kväveoxider. Blixtar som har mycket energi och hög temperatur kan också skapa kväveoxider. Och det läskiga med dem är att de förenar sig med vatten i atmosfären och då bildas en syra, salpetersyra. Så luftföroreningar från kväveoxider leder till försurning. Ja, det var kvävets kretslopp. Kika gärna lite till på den här fina bilden innan vi går vidare och tittar på vad kväve är bra för. Vad används det till? Kväve är livsnödvändigt och ni ser ännu en fin bild på en DNA-molekyl här på sidan. Den består av kol som vi har pratat om men också kväve och fosfor som vi kommer att prata om. Så i DNA finns det kväve. Kväve bygger framförallt upp proteiner. Det är också därför som här baljväxter är proteinrika. Bönor och sånt, så är du vegetarian ska du äta mycket baljväxter för de innehåller proteiner. För de har då fungerat i symbios med kvävefixerande bakterier. Och kväve är också jätteviktigt för växternas tillväxt. Är det brist på kväve så gulnar bladen och så vidare. Men det leder till övergödning om kvävet hamnar på fel plats. Då växer det för mycket. Kväve är inert som jag sagt. Vilket betyder att kväve ogärna reagerar med andra ämnen. Kväve kan reagera med syre vid höga temperaturer och då bildas kväveoxider och kväveoxider bidrar till försurning. Och i kvävets kretslopp finns många olika sorters kvävefixerande bakterier som bildar ammonium, nitrat och nitrit. Nitrifikation är när kvävefixerande ämnen bildar nitrater och denitrifikation är motsatsen när nitrater blir till kvävgas. Slutligen då fosforns kretslopp. Den skiljer sig från de andra kretsloppen för det är ingen fosfor, ingen gas, så det är ingenting som är startar i atmosfären. Istället så börjar vi i berg och mark. Där finns det fosfor och fosforn är alltid kemiskt bundet. Det är en kemisk förening med andra ämnen, till exempel syre. Vi bryter fosfor i vissa mineraler. Det finns fosforgruvor i Marocko och i Kina. Och orsaken till att vi bryter det är att det är också livsnödvändigt. Vi behöver det för att det ska växa bra. Det växer bättre på åkrarna om vi tillför fosfor. Fosforn kan också lösas upp naturligt genom att berg vittrar. När det regnar så löser vattnet upp berget och transporterar iväg fosforn i vattendragen. Fosforn sjunker sedan till botten och bildar nytt berg. Man säger att det sedimenterar. Och det här tar väldigt, väldigt lång tid. Efter miljontals år sedan så kan det bildas nya berg genom plattektonik eller vulkanutbrott och så vidare. Men det är inget vi har glädje av för att det är så långa tidsperioder så att om vi bryter fosfor i en gruva så kan vi inte hoppas på att det kommer ett nytt berg där inom rimlig tid. Därför är det ett problem att vi bryter fosfor idag och sprider ut det så det kommer bli fosforbrist. Så tidigt som 2030 har man pratat om att då är fosformineralen färdigbruten, då är den utspridd. Och det kommer bli ett problem eftersom fosfor behövs, det är livsnödvändigt och det behövs för att det ska växa bra och för att vi ska hålla igång jordbruket och få mat på bordet. Man kan få tillbaka fosfor till marken i nedbrytarna till exempel. De frigör fosfor i organiskt material. Alltså organiskt material är döda växter och djur. Och då kan man ju genom att kompostera det man inte äter återföra fosfor till marken. Och på så sätt behålla fosfor i marken. Fosfor är alltid i kemiska föreningar, till exempel med syre. Fosfor är livsnödvändigt för fosfor bygger bland annat upp skelettet och finns i DNA som vi såg. Men också i cellmembranet som fosforlipider. Och det är det ni ser där nere på bilden. En cell och sen ett cellmembran
som består av dubbla lager med fosfolipider, och den röda bollen där är själva fosforföreningen. Fosfor är viktigt för växter och används i gödsel. Fosfor bryts i gruvor och sprids ut, så då uppstår det fosforbrist. Och man kan återfå fosforn genom att kompostera och också i våra vattenreningsverk. Eftersom fosfor löser sig i vatten så kan man samla upp fosforn och göra som rötslam i vattenreningsverket och sen sprida ut det på åkrarna. Några undrar hur den här fosforn ser ut, och jag har en form av fosfor på bilden där nere. Det är röd fosfor, det finns också vit fosfor. Och bredvid ser det fosfat då, alltså att fosforn är förenad med syre i det här fallet. Ja, det var kanske det viktigaste sammanfattat lite kort i några olika kretslopp. Hoppas att den här filmen var till någon hjälp, och tack för att ni tittade.